Jagar man en jätte från en legend använder man legendariska vapen. Vem vet vad vi hittar? Den här platsen var en gång en hem åt alla möjliga varelser. Elver, leprechauns, jätter, ja. Är det, har du? Nej. Så läskigt! Vadå, jätten? Vadå? Vi såg irländsk mat. Vänta, hittar ni två mat och så sprang ni iväg? Velma! Är du okej? Ja, jag ramlade ner i ett hål. Velma, det där är inget hål. Typ, det är ett fotavtryck. Inte en chans. Vet ni hur stort något måste vara för att lämna ett sånt här stort fotavtryck? Så stort! Vi kommer behöva större legendariska vapen. Jag sa det ju! Mytologiska varelser! Va? Där har vi det! Du bryter ju på irländska! Toke heller! Inte alls! Okej, jätten! Du och jag! Vänta, Fred! Håller du på med? Jättar är de lättaste mytologiska monstren att besegra! Ha! Det har jag aldrig hört. Slagbällor, ungar med böner, jättar är räddare för oss än vi är för dem. Ge dig bäst! Jag ser skräcken i dina ögon. Eller i ditt öga. Åh nej! Där ser ni. Han är räddare för oss. Det var inte oss han var rädd för. Okej, typ Scoob och jag lyckades hitta ett jättebra fingeravtryck. Hur mycket mer bevis behöver ni än att han är 10 våningar lång? Velma, vad håller du på med? Vad sa du? Hon frågar vad du håller på med. Daphne, vet du vad? Det är inget bra läge att bli hibernofil nu. Är hon rädd för sovande björnar? Nej, det betyder att hon har blivit tokig i allt som är irländskt. Ja, men jag är även rädd för sovande björnar. Fast det är bara en ren slump. Fotspåren slutar här. Olja? Fotspåren går rätt djupt. Jag undrar om det finns naturliga oljereserver under hela det här området. Det skulle göra Ballyhales lades mark ännu mer värdefull. Jag tror vi måste kolla lite närmare på lokalhistorien här. Är du säkert att ni är okej? Helt okej, unga Angus. Jag fattar inte att vi faktiskt stött på en jätte. Ja, jag sa ju det. Men ni bryr er inte. Ingen bryr sig någonsin. Hörru, vad håller du på med, unga dam? Scoob, översätt. Vad håller du på med? Läser på om allt som kan reda ut den här jättegrejen. Läser på? Jag har läst på om allt och faktum är. Packa er väskor och lämna den här fördömda platsen innan vi blir nedtrampade. Ledsen här, McQuaid. Vi är mitt i ett mysterie. Från förr. Galna. Ni är alla fullkomligt galna. Hej, varför letar du ledtrådar i min grejande familjeträdet nu? Scoob. Damen har ett klagomål. Men, typ vad är det här? Det verkar vara en gammal karta. Kartan beskriver att förr i tiden, när McFinn härskade över Ballyhale, så var det fullt med övernaturliga varelser. Älvor, vampyrer, banshees, med flera. Inga människor vågade sätta sin fot här. Det här slottet ruvar på mer än man först kan se. Vad cool, Scooby-Doo!